Så. Nu är vi live. Välkommen. Sen drar vi igång. Är det den här? Ja, det är klockan om va? Då gör jag så här att jag ska säga hej allihopa där ute. Välkomna till SVs vuxenskolans lokaler. Här sitter vi. Står. Det är du ungdom som förstår. Ja. Här har vi lite gäster idag. Och inte bara gäster, utan vi har också en... gamla inventariet. Inventariet. Man skapade lite färg på ytan och där satt han. Göran. Ja. Välkommen tillbaka från de dödliga. Tack så mycket. Du skulle varit med från början. Ja, du har lämnat mig i sticket här. Jag drabbades av högkvartshosta. Med misstanke. Och det är hosta som hosta. Men nu hostar jag inte. Så jag kom hit idag för jag fick lite vårkänsla faktiskt. Ja, jag sitter lite för nära för den saken skulle jag komma. Ja. Men det är gott att du har frisknat till. Ja. Resten kan vi väl inte hoppas på att det ska bli bättre än vad varit innan. Nej. Det mesta är kroniskt. Sen har vi då Mikael Åhs naturligtvis den ständiga tillskottet. Tillskott. Ja, alltså det är ju så. Vi kan bära oss åt, men han är alltid letat på. Sen har vi Kalle Leitner idag. En gammal barndomsvän som vi har inte träffats alls mycket mer än... Sen 40-talet. 39-40. Strax innan efter kriget. Ty att lura hit. Tjena, här kommer Johansson. Hallå. Ska du sjunga en bit? Nej. Jo. Jättehärligt att ha dig här och det är bra att du är frisk så att vi kan ha lite ordning på kroppen. Vi ska inte prata så mycket, jag ska bara säga det att vi kör imorgon också. Håkan Winder tror jag hotat att komma hit. Du kommer hit, stöttar och avlastar mig. Avlastar Håkan. Göran, ja. Har du några vårkänslor? Ja, faktiskt har jag det. Den kan du stoppa ner. Den kan jag stoppa. Ja, du hotade med en flöjt här, men det hade inte... Det blir alltid bra, det. Jo, det finns en bit som heter Vårkänslor, nämligen. Ni känner igen den efter en stund. När is och snö går upp i töför sol på himmelblå, ja, då vaknar vi upp och vi fylls av hopp. Till mot ljusnande tider vi går. Vi drömmer om allt ljudet som vi tror att vi ska få. Man blir inte sig lik, känner sig konstig fin. Och vad är det som förändrar en så? Jo, det är våren, ja, det är våren som har kommit igen. Och med den kärleken, ja, det är våren,
Ja, det är våren som har kommit tillbaka igen. När vi vann i portarna krama och katterna på gården jama. Det är våren, ja det är våren som har kommit tillbaka igen. Man slår sig loss om våren förstås, det når man inte för. Man blir dokig och kär, ungefär sådär, att man nästan ej vet vad man gör. I vår natur, bland alla djur, söks även ideal. Från buskar och trän, från varendaste gren, kommer ständigt en kärlekssignal. Och det är våren, ja det är våren som har kommit igen. Och med den kärleken, ja det är våren, ja det är våren som har kommit tillbaka igen. När vi var här i portarna krama och katterna på gården jama, då är det våren, ja det är våren som har kommit tillbaka igen. Tjo! Gände jag med smörfärg. Göran Mattisson. Ni ska veta att det är ungefär 49 personer som klappar här, det är fantastiskt. Fast de är lite otursamma. Renarmade. Gud, ja, visst är det våren. Alltså, man har en liten försmak, det är lite varmt och här är vårt träna blomma. Ja, det gör de. Ja, hej vilt. Hörs nu vad stoff som spör i backen. Ja. Det är också jobbigt i dessa tider, man, vad är det man har? Är det snöhösnuva eller vad är det för en spik i foten kan det vara. Ja, kan det vara. Nu har han tagit fram den där lilla flöjten. Ja, jag skulle spotta ett snus med, men det ska också. Jag ska få sikta framåt här, det blir som nattbössa. Ja. Den här biten är skriven av Peps Persson. Det finns en skrönal, jag vet inte, det kanske är sant. Att hans mamma en gång sa till honom, kan du inte skriva en glad låt för en gångs skull? Detta får väl alltså som en glad låt. Och boy, vilket vackert väder, och det är ju fan. Solen skiner idag. Oh boy, inga tunga kläder behövs, och det gillar jag. Ja, och hoppa, det är sol idag. En sån dag kan man inte lycka och dra. Nej, lämna i det och är med mig ut, för sommaren kommer, nu är vintern slut. Oh boy, hör på fågelsången som sjunger så man vill. Och boy, här på trädgårdsgången, på vägen till ett äventyr. Jag tänker ändå att man kan bli så glad av markens blommor och gröna blad, så att barnet igen kommer hem igen från glömda drömmar och till sommaren.
goda gåvan är det konstigt att jag är glad. Ja, solen skiner ju och du är här. Jorden spinner i sin himla sfär. Och faktiskt när man mår på detta vis är världen när jag på ett paradis. Ja! Kan det göra? Ja. Mycket peglig. Ja, den får vi tacka Peps Persson för. Ja. Det visste inte jag klarade sjunga där. Nej, det visste vi inte. Nej, inte jag heller. Det kunde vi. Ja, det är playback. Ja. Tack så jättemycket. Ja. Nu har jag låtit en stund. Ja, nu tänkte jag lämna över tackpinnen till Kalle. Tack så mycket. Du kan gärna sätta kvar om du vill. Ja, om jag kan tillföra något annat så det gör det gör du bara med din närhet. Ja. Vi möts på slutet. Ja. Det går säkert bra det här. Ja. Det är kul att spela ihop i nya konstellationer så här ju. Vi har aldrig spelat ihop tidigare. Nej. Jag har fiskat lite. Ja, det har vi gjort. Jag hörde inte den här Micke. Vi har klarat det, säger han. Micke, Göran har plockat ihop. Du har aldrig plockat ihop. Nej. Du och dom har aldrig plockat nej, ihop. Nej, precis det. Nej, men det här... Så jag är den felande länken då. Nej, det är lysande. Jag tycker det kan vi göra om. Absolut ju. Ja, här är en gammal låt med Peter Lemark. Så jag hoppas ni känner igen den här, va? Micke, den med, va? Mm. Ja. Öppna famnen och ta emot i handen full av saknad och jag detta som detta är ett av de sätt jag åtror dig emot. En måndag om du ska glömma skriver jag en kärleksbrev du aldrig får. Detta är ett av de sätt jag åtrår dig på. Halsmörsen hamrar, hjärtat slår, små, små vågor då och då för att hålla kvar och komma ihåg. Räknar jag sätten jag panna mellan dina lår. Detta är ett av de sätt jag åtrår dig på. Halsbrösen hamrar, hjärtat slår, små, små vågor går då för att hålla kvar dem och komma ihåg. Det regnar jag sätten jag åtrår dig på. När vi blir gamla och kanske är glömda ger jag dig de ögonblick jag sparat på. Detta är ett av de sätt jag åtrår dig på. Bara ett av de sätt jag åtrår dig på. Bara ett av de sätt jag älskar dig så. Jag tyckte det var roligt så jag körde lite till. Jag har gjort det, jag svängde också en gång. Jättefint. Jag säger, Lemark slängde iväg. Ser du? Ja. Det här är ju jättesnyggt. Vad ska du rumma här, tycker du? Ja. Nej, men jag ska leva ett ägg lite orytmiskt. Nu ska vi köra ägg också. Ja, en trummis måste jag med.
Det kan ju bli jättebra till Ted Gärdestad. Ted Gärdestad känner ju allihopa till. Ja, men. Ja, visst. Spela lite som bättre. Men du spelar syssor till vindarnas sus. Det är bara att bli gråtmiddag. Det är fin låt. Ja, mycket fin låt. Bra, Kalle. Tack så mycket. Är det en fröjd? Och nu tänkte du... Alltså, du spelade ju mycket förr. Ja, jag har nog spelat nästan hela tiden. Ja, fast jag hade en uppehåll när barnen började växa upp. Ja. Så hade du uppehåll på 15 år. Men du var ute och härjade lite mer. Ute var tidigare. Så sista gången var ute och spelade så här, det var 1988. Ja. Ett tag sedan. Ja, det är ett tag sedan. Ja. Men du är som jag säger, vi har Åsarnsbo och du bor kvar uppe i Åsarn. Nej, men. Ja. Slut. Raven Valley. Korpadalen. Lysande. Ja. Ja, nej. Precis det. Jo, men några år har vi spelat genom åren. Ja. Så att på gamla år så har vi bara tagit upp det här igen. Ja. Så är det kul faktiskt. Ja, det är gott. Ja, det är jättekul att komma hit. Tack vare Micke att vi fick komma hit för att vi satt och pratade vid ett tillfälle. Han tjatade så länge. Han tjatade. Kan inte komma. Nej, jag behöver inte tjata så mycket för det. Jag tycker jag älskar att spela lite. Ja. Lite Cornelius Vreeswijk. Det tycker jag om. Mm. Ja. Det tror jag många tar. Inte så vanlig låt. Nej, jag måste säga. Det hade jag aldrig hört. Jag hade hört det men aldrig spelat det. Så det var trevligt. Då kan jag nästan säga att det är jag som gjort låten. Jag tror att de där ute hade nog känt igen det mer än vad vi. Somliga säger I'm the honey.
lögner till morgonen efter och läser de glas som föll under festen i kärlek och hat. Fiende kan dra glädje och sorg, hydda och borg. Tar vi ett kol på barnen i sommartid när vi dansar, när vi dansar. Stund på jorden. Tar vi ett kort på barnen i sommartid. Det är många som tittar, det är många som uppskattar det. Det är så väldigt. Ja, vi har alltså Rune Jonasson och Magnus Ölander bakom andra sidan. Lite kameramän. Det finns en anledning för att de står bakom kameran. Så är det. Det är så att de kan tekniken, det kan inte vi. Och speciell hälsning till Kalle. Marita skriver, hej Kalle, kul att se dig. Tack så mycket. Och många skriver, underbar låt skrev de här nu. Visst är det sistone. Ja. Det tyckte de var jättefint. Jag ska skicka en hälsning också faktiskt, så vet jag att jag har en moster. Faste! Måste Ingeborg... Jag har en faste som jag vet har tittat innan. Hon blivit så. Hon var inblandad i någon draperi och lågbenshalsar och allt det. Men nu är hon hemma och allt. Jag hoppas allt är väl med dig. Gunhild, hej, jag hör av mig. Ha det jättegott. Sköt om dig. Vad det är gjort. En god människa. Ja. Det måste jag säga, det är ni också. Tack, bra. Ja. Det är alltså, det måste jag säga, man kan bära sig åt hur som helst, om man säger, var man rätt människor, så kan jag ju sitta här och bara spela Allan, jag känner han. Ja, det var kul, det var jättekul det. Ja, men du har mera på din lyra. Ja, några låtar till, ja, precis. Mando Diao, det är lite moderna snitt på den gruppen, ja. De existerar ju igen efter lite uppehåll, ja. Men gammalt... Nej, jag tror det är Dan Andersson. Nej, det är Gustav Fröding. Ja, och det kan jag skriva och gå brev för. Det tycker de om mycket ute i stugorna och så. För de önskar Dan Andersson och Fröding och alla sådana klassiker. Mm. Så att det här blev ju en hit när han tyckte för en hit. Ja, ja, precis det. Jag såg dem utta en ostkaka med, eller vad det var. Ja, jo, det var nog samma. Jag har en poäng där. Ja, precis, det var nog samma person. Ja, kan Gustav Fröding är klart. Ja. Ja. Vi provar den. Ja, absolut. Ja, idé går den mycket. Ja, ja. Precis, där jag. Det hade jag aldrig sagt i honom. Jag sitter ju med ett ägg, jag vet inte. Thank you.
Och jag, klockan drar sig, men vi drar på denna, så vill ni sitta kvar efter klockan 12 så går det jättebra, för vi fortsätter den vännen, vi tar denna med. Tack för att du kom, och tack, du skulle varit där för länge sedan, men tack, ja, för att du är här idag. Ja, äntligen kom. Och tack. Imorgon så kommer du tillbaka, och då tror jag Håkan Winder, han är här som en kattstryk kring. Håkan kommer nu imorgon, va? Så var det så? Ja. Håkan Winder. Parentes. Jag kollade upp det med Gustaf Fröding. Nej, det var fel. Det var hans bror Arne som kom på ostkakan. Ah, tack så bra. Arne Fröding kom på ostkakan. Lite kuriosa. Nu börjar vi sluta, för det börjar komma ifrån. Precis. Ja. Nu har vi sjungit på svenska ganska länge nu i och för sig, va? Men nu kör vi lite alla engelska. Alla begriper ju det. Nu kör vi lite engelska, va? Fast vi spelar på svenska, så det jämnar man. Ja, vi gör det. Vi tar svenska ackord. Vi tar svenska ackord, ja, precis. Det ser. Det ser hur du ska upp i... Ja, i det ju egentligen. Ja. Men du har kakor på fyra. Fyra, precis. Ja. Precis det. En gammal Creedence-låt som heter Who Stopped the Rain. Jag tror de flesta känner till den också. Yeah.
Tack så mycket, Roger. Många hälsar att det var jättefint. Tack så mycket. Tack allihopa. Tack ni där ute. Vi syns imorgon igen. Ha det bra. Hej. Tack för bakom kramarna också.